kör vi. Vad heter ni för något? Eller vad ni vill bli kallade om ni inte... Louise. Louise. Det är dag 2 på Malmöfestivalen och jag tar temperatur. Vi tar det en gång till. Det är dag 2 på Malmöfestivalen och jag tar temperaturen på kärleken. Jag står här med, vad heter ni för? Louise. Fanny. Hur hittar man kärleken på Malmöfestivalen som tonårsflickor 2011? Man umgås med massa folk och hittar nya folk. Ja. Har ni träffat nya folk redan i år? Ja. Tror du att killar har svårare att finna kärleken under en festival än tjejer? Ur ett genusperspektiv? Ja, det tror jag faktiskt. Men... Varför då? Ja, jag vet inte. Det känns som... Men om vi säger att du skulle gå fram och så ser du en snygg kille. Vad tror du är skillnaden mellan vad du tänker och han tänker just under festivalveckan när det är så mycket folk ute? Han vill nog mer leka cool, tror jag. Och då kanske han säger något annat än vad man vill att han ska säga. Ja. Ni har hittat 4 killar och 3 tjejer uppe vid Tivoli Vahl och Almberg. Vad heter ni? William! En massa grejer. Hur ska man bära sig åt för att se om det är ett stort gäng under Malmöfestivalen? Vill man synas eller vill man prata med folk? Eller man hur? Vill synas. Ja. Hur gör man för att vilja synas? Man pratar. Nej, väl låt. Ja. Vi går runt och hänger. Hur hittar man den riktiga kärleken under festivalen? För här är ju ändå alla typer av folk hela tiden. Nej, alltså man går fram till dem, frågar vad de heter, frågar deras nummer. Men vad tror du är skillnaden mellan vad en tjej tänker och vad en kille tycker när någon då kommer fram under festivalen? Ja, jag vet inte. Du vet inte? Nej. Nu ser jag här med en grupp tjejer. Vad heter ni? Mina, Anea, Nova, Vilma. Vad ska ni göra på festivalen ikväll? Ha kul, tänker vi. Ja. Lite kanske äta vad man kommer så här. Ja. Jag tänker så här, har man i er ålder lätt att hitta kompisar på festivalen? Ja. Ja, för typ alla är här. Då är det lätt. Alla träffas här. Ja. Någon känner någon så bara känner man, så får man med. Träffas man och så. Vilma och sen typ hennes, kände jag henne och så blev de. Och så blev vi kompisar. Men har ni en siffra i huvudet på hur många nya som ni har lärt känna i år under festivalen typ? Nej, inte direkt. Ja. Men jag tänker så här på kärleken under festivalen. Hur finner man kärleken under Malmöfestivalen? Ja, det gör man inte. Nej, men alltså, för det kan, på en festival när det är så mycket så kan det ju antingen vara svårt eller lätt. Ja. Tycker du det är svårt i så fall? Ja! Det är lätt om typ någon känner. Om någon känner en. Alltså en kille. Så tycker jag börjar man prata så. Vad är det bästa festivalminne genom åren? Så när ni har träffat många människor och någonting sånt. Kommer ni ihåg det när ni har varit med många kompisar? Då? Förra året så var vi riktigt många här, typ 12 personer. Så det man kommit med alla nya och sånt. Vad hittar ni på då? Man går bara runt och kollar. Yeah. Finns någon rädsla framåt natten på festivalen? Hur länge är ni ute här? Eller? Alltså vi är ute kanske till 9, men alltså senare kanske inte så smart att vara om man kanske inte är över 15 eller något sånt. Nej. För att det händer allt möjligt här. Det är läskigt. Skulle ni vilja kunna vara ute längre än 9? Det skulle kanske vara kul, men alltså man kan ju bli drabbad av sånt man aldrig hade trott och sen kanske man aldrig vågar gå hit igen. Så att, nu står jag här med ytterligare en 7-mannagrupp uppe på Raoul Wallenberg-parken. Har ni kul ikväll? Ja. Hur hittar man kärleken under Malmöfestivalen? Hur ska man bära sig åt för att hitta den rätte? Man ska ju bete sig bra och inte hålla på. Men hur märker man det? Om en kille beter sig bra eller inte? Alltså, sättet om man håller på med typ andra tjejer. Typ, han ska vara ju snäll och så. Ja, det. Ja. Nu står jag med 2 killar i 20-årsåldern. Vad har Malmöfestivalen betytt för er under er uppväxt? Ja, det har varit en... Vad ska man säga? Man har åkt hit varje sommar ungefär. Men vad är skillnaden på vad ni gör på festivalen? Hur ni beter er här, om vi säger så. Nu och sen när ni var yngre. Nu dricker man sprit. Det är väl det. Det är väl en skillnad i alla fall. Har ni något sånt här festival-crush-minne när man är från tonåren liksom, när man försökt flirta upp någon som inte riktigt har gått med på det? Fråga Andy där. Jag åt 3 ren kebabs-tallrikar och kebaber. Sen spydde jag efter det.
Men jag har inte haft något. Var är det bästa hångelstället på Malmöfestivalen? Stora scenen, mitt i folkmassan. Till vilket band är då det optimala på stora scenen? Det ska ju vara någon som man inte kan sjunga med. För liksom, är det ett band man sjunger med, då sjunger man. Ja. Är det bara dunka, då kan man liksom kramas och pussas. Ja. Vilken har varit er bästa festival hittills? Vilket år? Har ni något speciellt sådär? Fan vad det var bra sommar. 2009. Har du riktigt så speciellt minne dagen då du kände fan nu lever jag riktigt bra? Ja, det var man fullare än vanligt. Ja, men det låter bra.